Vi är Lumito. Vi digitaliserar patologin och erbjuder automatiserade lösningar. Våra vävnadsbilder ger säkrare diagnoser och snabbare svar. Lumito startades 2010 av en grupp forskare på Lunds universitet, institutionen för atomfysik, under ledning av Stefan Andersson Engels. Deras resultat publicerades och i samband med det så startade man företaget Lumito. Och företaget startade med en annan affärsidé, att licensiera ut produkterna. Men så småningom så har man kommit fram till att man vill bygga produkter på den här teknologin, egna produkter. Cancerdiagnostik är en väldigt intressant marknad. Lumitos innovativt system för vävnadsdiagnostik är revolutionerande teknik. Och den här tekniken eliminerar runt om 30% av felaktiga diagnoser som görs idag runt i världen på olika sjukhus. Vårt team med jättekompetenta kollegor utvecklas ständigt. Vi har från början en kärnkompetens. Nu har den utökats med nya kompetenser. Och vi inspireras allihopa av varandra. Och det är jätteroligt att se hur teamet utvecklas och hur roligt vi har när vi jobbar tillsammans. Så vår strategi för att gå ut till marknaden är att vi först går ut till ett antal referenslabb, får teknologin verifierad, för att sedan med hjälp av distributörer nå en internationell marknad. Och den första marknaden vi satsar på det är Europa, för att sedan i ett annat steg ta sig över till USA. Lumito kommer att erbjuda marknaden en bättre vård och patienterna kommer att känna sig säkrare med diagnos om sina sjukdomar. Och det är därför jag valde att investera i det här bolaget.